Guys, ni har väl hört talas om det? Jag vet inte om ni har talat om det. Alltså, ni vet något, ja. Men nu har jag ju hört för några år sedan. Det är något med Alpstig. När man öppnar burkarna så ska man skrika Alpstig. Och jag ska själv testa nu, för som är redan öppnad. Vi testar nu med det här först. Yes, vi börjar. Alpstig! Så är det vissa som skriker Alpstig. När man öppnar något, typ fokus någonting. De öppnas här så skriker de Alpstig. Och vad det är mest med fokus. Nu tar vi det här. Alpstig! Jag vet inte varför. Men här är två burkar som inte finns att köpa. Ni ser dem. Tropical och Mellanfärsen. De är otroligt goda. Det är en av mina två favoriter. De finns inte längre att köpa. Dåligt. Nocco. Snälla ta tillbaka dem. Jag ber. Det var de bästa typ. Ja. Synd att de inte säljs. De är skitgoda. Jag vet att det har funnits en annan grej på Mellonkursen. Och Tropical hade en limited edition. Yes. Så är det. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna Nocco-video. Jag har kommit lika många Nocco-videos nu. För jag har liksom inte haft någonting att göra med Nocco-videos. Nej, för jag har filmat mycket med min dator och inte mycket med min telefon. Ja, ja men då får jag tacka för er som har tittat på denna Nocco Alpstig-videon. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera. Sätt springplan. Dela. Syns ni alldeles tio. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra. Hej då.